100 meter till start. Start, lopp 7. Inifrån är det nummer 1, Monsun, har utvändigt omställning 2, Bewitched. Spåren provar nummer 4, X-Ray Hornline. Nu ringer ut nummer 6, Mr. QL. Det är nummer 1, Monsun i ledning, utvändigt nummer 4, X-Ray Hornline. Andra par utvändigt nummer 2, Bewitched, har invändigt nummer 1, Monsun. Tredje par utvändigt är det nummer 6, Mr. QL, har invändigt omställning nummer 3, Baby Boom. Följ sedan nummer 5, Calvin Fortune. Det är galopp för nummer 12 on Broadway. Femmorna meter öppnas efter en 12,4. Med nummer 1 Monsun i ledning. Utvändigt är nummer 2 Bewitched. Ryggledare då nummer 4 X-Ray Hornline. Andra par utvändigt nummer 6 Mr. QL. Som i rygg har nummer 5 Calvin Fortune. Följs av utvändiga nummer 9 Storm Forever. Klockan avslutas med utvändiga nummer 8 Il Divo. Tredje par invändigt är nummer 10, Photocopy K. Fjärde par invändigt är nummer 3, Baby Boom. Som i sin rygg har nummer 7, Cappuccino MS. Nummer 1, Monsun i ledning, utvändigt nummer 2, Bewitched. Vi kommer upp till 1000 meter på 1.13,1. Detta med nummer 1, Monsun i ledning, utvändigt nummer 2, Bewitched. Andra par utvändigt för nummer 6, Mr. QL. Ryggledare nummer 4, X-Ray Hornline. Galopp nummer 5, Calvin Fortune. Det är nummer 1, Monsun och nummer 2, Bewitched som är främst. Följd av nummer 6, Mr. QL. Fjärde häst är nummer 9, Storm Forever. Invändigt nummer 1, Monsun, utvändigt nummer 2, Bewitched. Det handlar om 1 eller 2, tredje häst är nummer 6, Mr. QL. Nu är det nummer 2, Bewitched som har greppet. Det kommer att sluta med seger för Hugo Langeväg Junior.